Så hej och välkomna till det här passet och den här dagen egentligen som kommer att handla om AI och artificiell intelligens. Och det är ett pass som organisationen eller initiativet AdAI ansvarar för. Jag kommer att prata lite mer om vad AdAI är för någonting och varför det liksom skapades då. Och tanken här är egentligen att prata om AI kanske inte så djupt tekniskt utan att prata om AI från ganska många olika perspektiv. AI har ju blivit ett ämne som har bara bubblat upp som ett superhett ämne det senaste året skulle jag påstå. Och kanske på sätt och vis nästan blivit lite övermättat de sista månaderna. Men vad vi kommer göra är att försöka titta lite grann på de sociala aspekterna. Vi kommer att undersöka de juridiska aspekterna. Vi kommer att prata om de etiska aspekterna och försöka toucha AI från en mängd olika begrepp. Så det ska vi göra idag. Och den första sessionen här, det är egentligen en session för att sätta lite grann kontexten. Vad är artificiell intelligens egentligen idag? Hur mycket kan det göra och hur mycket kanske det kan göra i morgon? Och sen kommer vi under dagen också att lyfta upp ett antal essäförfattare. Så att när ni kom in här idag så hoppas jag att ni har tagit den här boken som ni ser här. Människor AI som är en rykande färsk essäsamling om AI från en mängd olika perspektiv. Och som är en specialutgåva för internetdagarna. Så att särförfattarna kommer upp och presenterar ett par av de kapitlerna som finns i den boken och lite grann grunden och kontexten till dem. Så, men vi kör igång helt enkelt. Jag tänkte börja med att göra en introduktion lite mer till AI generellt. Jag heter Daniel Akinin. Jag jobbar till vardags som teknikchef för Microsoft i Sverige. Så jag är ansvarig för policy och strategifrågor och även säkerhetschef för Microsoft. Och jag är en av medgrundarna till den här organisationen då, AdAI. Och jag gör också ganska många andra saker. Man kan säga att de sista 2 åren har jag ägnat en väldigt stor del av min tid just kring AI-frågor, både från det tekniska perspektivet men också från det lite mer sociala perspektivet. Och de människorna som är här idag som kommer leda ett antal av de här olika passen kring det här AI-spåret kommer presentera sig själva lite senare. Men alla vi från AdAI och som har hjälpt till att arrangera den här dagen och de talarna finns med här och kommer presentera sig lite mer snart. Men då kör vi. Jag tänkte bara göra en liten intro kring var AI faktiskt befinner sig just nu då. Och sanningen är ju att varför pratar vi om AI nu och varför pratar vi inte om AI lika mycket i alla fall för 5-10 år sedan? Och det som är stora skillnaden här det är att det har gått så otroligt snabbt de sista åren. Vilket AI faktiskt inte gjorde under ganska många år. Det hände inte så där fantastiskt mycket. Men anledningen till att vi pratar om AI just nu det är för att det har hänt väldigt mycket de sista 12, 18, 24 månaderna. Och jag tänkte ge några exempel på det. Och det finns, alltså, inom forskning så brukar man mäta framgången inom AI-forskning genom att titta på olika typer av datasätt och hur kraftfullt man kan då bygga maskininlärningsalgoritmer mot de här och så jämför man dem mot människor. Har jag uppnått kanske det som man brukar kalla för human parity eller inte? Och det vi har sett de sista åren det är att du faktiskt då har börjat lyckas göra det. Och bara några exempel. I 2016 så uppnådde man då det man kallar för human parity, alltså den mänskliga förmågan egentligen då är ett någonting som kallas för ResNets vision test. Ett sätt att kunna kategorisera bilder, skapa kategorier och förstå vad som faktiskt finns i bilderna. 2018 i år så uppnådde man human parity i det som kallas för Squads Reading Comprehension Test. Och det är ett test egentligen för att förstå kontext ibland text helt enkelt och kunna svara på frågor baserat på den texten.
2018, även i år, så uppnådde man mänsklig förmåga i att göra översättningar. Jag tror att det här var från engelska till kinesiska. Men man har alltså uppnått en human parity även inom translation. Och 2017 så uppnådde man det även kring att förstå röster via ett så kallat switchboard speech recognition test, som är ett ganska känt datasätt som har funnits länge. Så vad jag vill säga med den här bilden, det är ju att bara de sista året, två åren, så har vi alltså uppnått det man brukar kalla för alltså mänsklig förmåga, både kring en mängd kognitiva förmågor som jag och ni har, både kring hur man kan översätta, hur man kan se och kategorisera bilder, hur du kan lyssna etc. Och det här har ju potential att göra en enorm skillnad naturligtvis. För väldigt mycket av de arbeten vi gör idag bygger ju på att du har den starka förmågan. Och om man nu kan göra det med samma kvalitet och kanske bättre i många fall, i alla fall i ganska smala områden, så finns det otroligt mycket pengar också naturligtvis att tjäna och enormt mycket förbättringar att göra i världen. Så det är mycket det som är grunden till vad vi faktiskt pratar och ser så stor potential kring de här nya AI-tjänsterna som dyker upp. Nu ska vi inte glömma att det här ändå är forskningsdatasätt och det kan skilja sig från hur det verkligen ser ut också. Men, och då kan man ju fråga sig, vad innebär det för oss människor då? Är det kört för oss kring att liksom addera någon slags värde kring det här? Men så illa är det inte egentligen. Om man tittar på ett antal olika typer av scenarier som har gjorts tillsammans med AI, rena AI-lösningar i förhållande till människor de sista åren, så har man sett att det här är inte riktigt så enkelt som att säga att bara AI kommer att ta över. Det här bilden beskriver, brukar man visa ibland, den beskriver egentligen hur hur chess, alltså schack förmågan mellan människor och schackdatorer har sett ut över tid. Så går man tillbaks 1980 där någonstans, då var ju den röda linjen här är dator. Schack, medan den blå är då en människa. Då såg man ju att datorer var ganska kassa. Människor hade ju en mycket starkare förmåga att faktiskt slå datorer. Och sen hände någonting där 1995, jag kommer ihåg 96, 97 någonstans, så var det ju den här datorn Deep Blue som faktiskt lyckades slå en människa och världsmästaren för första gången. Vilket var ju ganska revolutionerande faktiskt och en viktig milpunkt inom computer science. Vad hände efter det då? Ja, inte så mycket faktiskt. Människor blev inte så himla mycket bättre och schackdatorer blev inte heller speciellt mycket bättre. Forskare som höll på med att utveckla schackdatorer, de gjorde någonting annat. För man hade ju faktiskt uppnått målet, så det var inte så himla intressant längre. Men om man tittar vad som hände i området där du faktiskt kombinerar en människa och en schackdator tillsammans, så att de liksom spelar tillsammans och liksom har fattat gemensamma beslut, så ser man att resultatet där är hela tiden starkare än vad det är för både för en människa eller för en schackdator. Så att förmågan tillsammans att arbeta med en dator är ofta mycket starkare än vad både människan eller datorn är individuellt. Och det är, varför är det så? Ja, men det är ju för att människor och algoritmer fungerar annorlunda. De är väldigt skickliga på att lösa sina problem, men de gör det på olika sätt. Mänskliga hjärnan är inte en maskininlärningsalgoritm på samma sätt som en dator är. Så det finns en skillnad och det här ser man gång på gång. Det finns exempel kring hur till exempel radiologer då bedömer röntgenbilder för att hitta tumörer eller vävnadsförändringar. Typiskt exempel där vi nu ser väldigt mycket maskininlärningsalgoritmer och forskning som pågår. Men det man också ser det är att här är ett exempel man lyfter upp ibland där ett AI-system hade en 7,5% felmarginal på att upptäcka en viss vävnadsförändring. Och där radiologen var bättre, den hade ungefär 3,5% felmarginal.
Men det intressanta var att när du satte samman den AI-algoritmen med människor och lät dem göra bedömning tillsammans, så fick du en 0,5% felmarginal. Vilket är ju en dramatisk förbättring. Alltså du har en kvalitetsförbättring mot 5%. Så att när du kan addera algoritmer som är väldigt skickliga på vissa saker och kombinera det med människor, så får du en enorm styrka. Vilket är ju väldigt liksom positivt naturligtvis för framtiden att arbeta tillsammans då. Men som alla vet så kvarstår det också en hel del utmaningar kring AI-systemen. Vi kommer prata en hel del om det idag faktiskt i de andra sektionerna. Men det finns ändå en utmaning kring att även om AI-system kan vara väldigt skickliga, så kan de ibland missa de mest uppenbara saker. I det här fallet så detekterar till exempel en AI-algoritm den här cyklisten som en cykel. Vilket inte är så konstigt. Den är ju tränad på att förstå och cykla på det sättet. Och den förstår inte att det här är målat på baksidan av en bil helt enkelt. Vilket en människa instinktivt gör faktiskt. Det finns ett annat sätt för människor att faktiskt förstå saker och ting i en kontext som AI-system inte kan. Vilket är en stor utmaning kring reliability för AI-system. Vi ser väldigt mycket diskussion kring artificiell intelligens och bias. Vilket har verkligen bubblat upp som en stor fråga. Vad händer när vi faktiskt har datasätt som inte representerar hela befolkningen? Och vad får det för effekter? Till exempel om man tränar då en algoritm för att upptäcka att du faktiskt har ögonen öppna när du tar ett passfoto. Men att du då inte har tränat den här algoritmen på ett tillräckligt stort datasätt som är representativt för alla människor som ska använda den här. Och det här har vi sett gång på gång på gång. Jag tror om man lyssnar på olika föreläsningar etc. så ser man nya exempel hela tiden där AI-system då har visat sig vara ganska biased på olika sätt. Så det här behöver vi komma till rätta med. Vi behöver kunna testa de här systemen mot bias, eller att vi vill kanske implementera bias som ska se ut på ett visst sätt, då måste vi också kunna testa det. Så det är något vi kommer att prata lite mer om. Hur går det för Sverige kring AI? Jag tänkte gå in och titta lite grann i en sån här pulskontroll, hur det går för Sverige, hur det går för liksom världen internationellt. Och jag var inblandad i att ta fram en rapport tillsammans med EU, Ernst & Young, kring att försöka jämföra olika länder i Europa. Hur långt har man kommit? Vad är liksom mogenheten för det här? Och då tittade vi på ungefär 300 företag i Europa. Vi slicade det här på olika sektorer som man kunde jämföra olika sektorer. Vi slicade på olika länder som man kunde jämföra Sverige med Danmark, och med Norge och med Frankrike och sådär. Och då försökte man förstå hur mogna är vi egentligen kring AI. Förstår vi vad det är och är vi intresserade i stora företagen att investera kring det här? Tittar man på de företag som var med, svårt att se på den här bilden, men de mörkblåa är de som var svenska företag. Så ser man på dem, om man räknar upp några, IKEA, Länsförsäkringar, Peltarion, Postnord, SEB, Skandia, Swedbank, Tetra Pak, Comhem, Fortum. Det är ju stora företag som vi har tittat på. Det är ju stora företag ofta som har resurser att faktiskt ha en strategi kring AI. Då. Och den här, om den förra bilden var svår att läsa, så är den här helt omöjlig att läsa. Men jag tänkte ändå lyfta upp ett par punkter som man, i den här rapporten som man skulle kunna säga är någon slags sammanfattning. Den här sidan är en sammanfattning av rapporten. Och några så här konklusioner som jag tyckte var lite intressant, det är att AI idag är en väldigt het, det är väldigt hett ute bland företagen. Men det är egentligen mer hett uppe i ledningsgrupperna och i styrelserna än vad det faktiskt är rent konkret nere i företagen och på verksamhetsnivå. Så det är en lite grann top-down approach kring AI och inte en bottom-up approach, vilket man skulle kunna tänka sig. Många andra saker är ju bottom-up förändringar i företagen. Är det här bra eller dåligt för framtiden? Jag vet ärligt talat inte. Det är lite annorlunda kanske situationen man är van vid.
Den här säger så här, most impact expected from optimizing operation. Vad 17 betyder det? Jo, det betyder att egentligen så har du två sätt som organisation att använda ny teknik när den kommer. IT har man liksom haft en approach kring i många, många år. Att antingen så gör du så här, att du försöker bli bättre internt på att använda tekniken för att sänka dina egna kostnader. Eller så försöker du använda ny teknik för att skapa nya intäkter, alltså göra någonting större, någonting bättre, nya tjänster. Och digitalisering, IT har man använt säkert i 30-40 år för att bli bättre internt. Det är lite lättare faktiskt, du har mer kontroll över din egen organisation. Och det är inte för de sista åren egentligen man använder liksom IT för att skapa nya tjänster. Och det är ju det som är digitaliseringsbegreppet egentligen. Och då kan man fråga sig, vad gör man då med AI-systemen, de här smartare algoritmerna? Är det så att man försöker gå internt och göra sig bättre, eller är det försöker man skapa nya tjänster? Och det visar sig då att man faktiskt primärt använder för att bli bättre internt, snarare än att skapa externa tjänster. Det visar den här rapporten. Väldigt få ser sig själv som någon slags superavancerad kring AI. Inget konstigt med det. Det är ganska stor skillnad internt i bolagen kring vad man använder AI. IT-avdelningen använder väldigt mycket. HR använder det väldigt lite, till exempel. Det finns ett antal olika typer av capabilities som företag ser att de måste stärka för att bli skickliga kring AI. Det kan vara allt ifrån att ha ett AI-ledarskap etc. Så att till syvende och sist så kan man väl säga som så här, jämför man Sverige och tittar vad som står i rapporten med alla andra länder i Europa, så säger man att Sverige ligger lite bättre till. Det är inte exceptionellt mycket bättre till, men vi ligger lite bättre till, ungefär genomsnittet kan man säga. Om man ser var pengar går i Europa, alltså vilka länder som faktiskt investerar, var riskkapital flödar etc. så ser man att Sverige är ju en ganska liten bubbla i det här. Frankrike är en betydligt större bubbla till exempel även än Tyskland. Frankrike har ju skapat en ganska strategisk AI-plan under många år, eller inte under många år, under ett år. Men det som egentligen är exceptionellt här, det är den bubblan som inte riktigt syns, som är lite utgråad, och det är England. Investeringarna i England är mycket, mycket större än vad de är i något annat europeiskt land. Så England är faktiskt hubben för AI-forskning och AI-utveckling och nya företag som liksom startas kring AI just nu. Då. Så det är en ganska tydlig trend. Så det är en liten lägesbild. Så tänker man då från Sverige kring AI generellt sett? Ja, jag kan säga som så här, inom AI så skrev vi en debattartikel i mellandagarna förra året med en intention att få igång en diskussion kring en AI-strategi i Sverige. Och sen hände ingenting, och sen hände plus ganska mycket faktiskt från regeringens sida. Så i maj, juni så kom faktiskt ett antal AI-initiativ som har bubblat upp, som är väldigt bra. Det finns en nationell inriktning, jag ska inte kalla det för strategi, det är en nationell inriktning för artificiell intelligens från regeringen som kom ut. Och där säger man i praktiken, vi tycker att det här är viktigt. Det är liksom själva kontentan. Man säger att man vill behöver från Sveriges sida utveckla regler, standarder och etiska principer etc. Så man säger att man vill, vilket är en viktig punkt att bara faktiskt komma ut med. Man lanserade kort efter en nationell samverkansmiljö för AI i Göteborgs området Göteborg. Och den handlar egentligen om att om du vill vara skicklig på som land att kunna skapa AI-tjänster, då behöver du både kompetens, men du behöver också data. Så tanken här är ju att skapa data, lagra en möjlighet att liksom få in data och kunna använda det för att skapa nya AI-tjänster. Man satsade 40 miljoner kronor dessutom på att vidareutbilda svenska yrkesverksamma inom AI. Så högskolorna i Sverige har fått 40 miljoner kronor för att utveckla curriculum och faktiskt då kunna leverera AI-tjänster eller AI-utbildningar för yrkesverksamma.
Och man håller på fortfarande att göra det. Det har inte, vad jag vet, kommit upp någon konkret kurs än. Men jag vet att det pågår utveckling av kurserna. Man sa så här, Sverige ska leda AI-utvecklingen i Baltikum och i Norden. Det kommer man överens om, tror jag, på Nordiska ministerrådet. Så man har en ambition att ta den approachen. Så att det händer ett antal saker och ting i Sverige som är väldigt bra. Man kan ju fråga sig, hur ser det ut internationellt och räcker det om man jämför sig med andra länder runt omkring världen? Det kan man fråga sig. Jag var på deltog på ett möte som kallas för Tallinn Digital Summit. Som var ganska intressant, för där satte man in eller bjöd in väldigt många länder som har en digital agenda, en digital strategi. Där man försöker samlas kring begreppet AI och försöker dela erfarenheter. Vad gör ni i de här länderna? Vad är det som är de stora utmaningarna? Hur kommer man vidare? Etc. Och jag hamnade bland annat i en panel som en expert där jag är den skalliga killen här bakom. Och det som är intressant här, man ser de andra som satt med panelen. Han som sitter längst bort med huvudet i pannan här är Irlands handelsminister. Han som sitter bredvid är Estlands statsminister och så är det Tysklands statssekreterare. Och det var även Japans digitaliseringsminister som var där. Och konceptet på det här, det var att vi experter på ena sidan egentligen la upp ett antal utmaningar och sen så blir man bombarderad med frågor kring det här och egentligen då ställde frågor. Och jag kan säga att när man hör vad de här säger i de här ministrarna så är det väldigt, väldigt lika utmaningar som vi pratar om i Sverige. Det är ingen större skillnad. Jag skulle inte säga att Sverige är unik. Man pratar om samma utmaningar även i Tyskland. När man till exempel lyfter upp frågan, är det dags att kanske skapa någon slags digital person i framtiden som har både rättigheter och skyldigheter? Vad är praktiken frågan? Och det är ju någonting som vi också kommer att diskutera lite senare idag. Så de här frågeställningarna bubblar upp ifrån alla möjliga olika länder och alla de här länderna vill ju ha en AI-strategi. Mycket därför att det finns en enorm ekonomisk potential. Så det är viktigt för landets näringsliv såklart. De som saknades här i det här summiten var faktiskt USA och Kina som är de riktigt stora digitala länderna. Men jag var förra veckan kanske på ett OECD workshop där faktiskt både Kina och USA var med och presenterade sina AI-strategier. Och man ser ju väldigt, väldigt tydligt att det är ett enormt race just nu mellan de stora länderna Kina och USA kring att faktiskt då skapa de här riktigt stora AI-bolagen, AI-investeringarna där det är enormt mycket pengar både kring research och kring att kommersialisera olika typer av teknik runt AI då. Det finns i Sverige utöver det även ett annan sak som kan vara intressant att lyfta upp och det är digitaliseringsrättsutredningen som pågick och nu ligger ute för, jag tror remissförfarandet är avslutat, som också börjar toucha lite grann begreppet AI, även om man kanske fokuserar mer kring automatisering. Men vad det innebär när vi kanske som företag, organisationer, Skatteverket, Försäkringskassan etc. börjar fatta beslut om oss som människor med artificiell intelligens. Vad innebär det egentligen? Och hur kan du ifrågasätta och förstå de besluten? Om du inte gillar de besluten, har du då rätt att till exempel överklaga och också en rätt att förstå hur de här besluten har fattats? Det här är ganska komplicerade kring både transparens och beslut som fattas runt omkring oss. Och hur mycket man liksom konkret kan förstå kring den här tekniken. Man börjar toucha de där frågeställningarna nu. Så jag börjar väl egentligen hamna i någon slags wrap-up utav min del.
Och det var lite grann det som var också anledningen till AdAI-initiativet. Det var just att ha en diskussion kring många av de här aspekterna. Och är ni intresserad av att följa mer kring AdAI och få information när vi har workshops etc. Och när det kommer böcker och sådär, så gå in på hemsidan och signa upp er, tycker jag, på den här e-postadressen, så får ni mer information. Och som sagt var, har ni inte fått den här boken än, så fanns den precis när ni registrerar er. Gå ner i så fall och ta en kopia, så kan ni också följa en del av de essäerna som dyker upp under dagen. Och kan komma hem och läsa lite vidare kring det.